Hej! Finns det kristaller som inte passar i sovrummet och finns det kristaller som man kan ha i sovrummet? Det tänkte jag försöka svara på idag. Om du kan ha kristaller i ditt sovrum eller inte, det beror såklart på hur känslig du är för den energin som finns i dem. Men jag brukar säga att man ska försöka undvika att ha allt för många kristaller där. Försök åtminstone att inte ha en massa allt för nära sängen, därför att energin kan störa din nattsömn. Precis som du så har kristaller ett energifält, det vill säga en aura. Och om du håller kristallen nära dig så påverkas du av den energi som den utsänder. Det är det här vi använder oss av när vi vill ha healing. Och healing kan vi ge oss själva när vi sover, men då behöver vi välja stenar som inte stör dig när du sover. Har du för många kristaller i sovrummet så kan energin bli väldigt hög och den kan bli rörig av det. Så det är bättre att ha några få utvalda som hjälper dig att slappna av och att sova lugnt. Undvik högfrekventa och väldigt aktiva kristaller, för de aktiverar kronchakrat och chakrarna ovanför. Och då kan nattsömnen bli väldigt orolig. Jag skulle själv aldrig ställa min vita apofylit nära sängen eller min super 7 eller eldiga stenar som eldopal eller eldagat. Även om jag läst någonstans att eldagaten lär hindra sömngång. Du kan ju testa om du har problem med det. De kristaller som jag personligen tycker passar bäst i sovrummet, det är ametist, rosenkvarts, lepidolit, svart turmalin, shungit och hematit. Ametist är visserligen en ganska högfrekvent kristall, men eftersom den är så otroligt balanserande så fungerar den i sovrummet. Men jag rekommenderar att man inte ställer den ända uppe vid huvudet. Jag hör ofta att folk sover med en ametist under kudden, och det rekommenderar inte jag. Ställ gärna ett kluster eller ett klot i sovrummet, men inte vid huvudänden. Ametist skänker healing till rummet och till de som vistas där och lugnar ett aktivt sinne. Så det är en väldigt bra kristall att ha i sovrummet trots att den är en ganska högfrekvent sten. Jag har en gammal feng shui-bok och i den rekommenderar författaren par att lägga en ametist under sängen i fotänden mellan dig och din partner för att balansera och stärka förhållandet. Men om det där det vet jag ingenting om, för att här är det bara jag och katten och hon får inte vara i min säng, så det är ingen diskussion om det. Rosenkvarts utstrålar väldigt mycket kärlek och den är en självklarhet. Den lugnar, tröstar och läker, och det är en moderlig sten, så den här passar väldigt bra, inte bara i sovrum men också i barnrum. För det ger en känsla av omhuldande trygghet och ovillkorlig kärlek, och det blir man lugn och trygg av. Lepidolit innehåller spårämnen av litium, och det gör att den ger känslomässig balans och inre frid, och det är ju precis det vi behöver när vi ska sova. Lepidolit har en mycket lugnande energi och är bra för att stressa ner. Den lugnar också ADHD, så där är den speciellt bra i sovrummet hos de som har det. Har du elektronik i sovrummet så är svart turmalin fantastisk. Den blockerar elektromagnetisk strålning och neutraliserar negativ energi. Så lägg några stenar mellan dig och lampan, mobilen, klockradion, eluttaget eller vad du nu har nära sängen. Så hindrar du en del av strålningen från att nå dig. Du kan också ruta in sovrummet med svarta turmaliner genom att lägga en sten i varje ytterhörn i rummet. Eller en sten vid varje sängben faktiskt. På så sätt så bildar du ett pyramidformat skyddande energifält runt om dig som gör sovrummet till en frizon, eller sängen om du nu lägger dem där. Det är också ett tips för barnrummet och för tonårsrummet om ditt barn är utsatt för mobbing. Det hindrar inte själva mobbingen, men det hjälper ditt barn att avskärma sig ifrån det och skydda sig lite grann. Shungit är också en jordande sten som skyddar mot elektromagnetisk strålning. Den är också väldigt stresslindrande, och den är bra för den som kämpar med sömnlösa nätter.
Den stillar tankeflödet och lindrar ångest och minskar stress. Det här är silvershungit och det här är en vanlig svart shungit. Man ser att den är matt i ytan och den här är glansig. Hematit är en bra sten eftersom den jordar och lugnar. Nu har jag bara små här. Den drar all stress som far omkring uppe i huvudet rakt ner genom hela kroppen och ut genom fotsulorna och långt ner i Moder Jord så att du kan sova lugnt. Om man är en av dem som snurrar runt mycket i sängen så kan man testa att lägga ett par stora hematiter i fotänden eller en rad små stenar som de här och lägga dem under bäddmadrassen nere vid fötterna så att de inte ligger och skramlar. Man kan lägga en hel rad. Jag har för mig att det finns speciella lakan som har invävda trådar med hematit i tyget som ska jorda. Jag är inte 100 men jag har för mig det. Men hur som helst, en mycket jordande och lugnande sten att ha i sovrummet är hematit i alla fall. Och formen då? Jo, jag föredrar naturliga och rå stenar. Kluster går bra och klot och andra runda former, hjärtan går också bra. Men undvik pyramidformade kristaller och spetsar som pekar mot dig när du sover. Och ställ inte heller några kristaller ovanför sängens huvudände. Och häng inte heller upp några över din säng som riktas mot dig. Så gå nu igenom ditt sovrum och se över vad du har där så hoppas jag att du får lite bättre nattsömn. Och titta in i webbutiken om du behöver komplettera med kristaller. Där hittar du också lite kristallpaket. Du hittar länk dit under den här videon. Så tack för att du tittade och sov gott!